Jag har en plan. Förstår du? Gösta Ekman som kuppmakaren Sickan i Jönssonligan, en av hans mest älskade figurer. Den mest geniala plan jag har kläckt. Gösta Ekman brukade säga att han var känd redan som spermie, för han föddes i klanen Ekman där både farfar Gösta den äldre och pappa Hasse var giganter inom teater och film. Och Gösta ville också bli skådespelare men började som regiassistent åt pappa Hasse och Ingmar Bergman. På 60-talet inleddes hans samarbete med Hasse och Tage. Här är en scen ur revyn Gula hund från 1966. Pip, inom honom igen. Pip. Han håller på och säger det där i ett kör. Hon har missat sitt arbete också. Han var bankdirektör. Tillsammans gjorde de 8 revyer och många filmer. Att angöra en brygga till exempel. Åh, det knallar! Jag har gjort mig illa lite här och var! Som filmregissör debuterade Gösta Ekman 1980 och skapade den oförglömliga Gunnar Papphammar. Han roade oss och lockade till många skratt genom åren, men spelade även många allvarliga roller, både på film och teater. När det gäller hans gestaltning så var det att inte bara göra allting skrattigt, underhållande och glatt, utan att alltid ha med lite en grötta svärta, för att så ser livet ut. Det känns bara väldigt, väldigt tomt och väldigt, väldigt märkligt och ensamt och sorgligt just nu. Det är så sorgligt. Det är som att man har tagit bort en färg helt plötsligt. Så här, nej, nu får ingenting vara lila längre. Så känns det faktiskt. Otaliga roller blev det under hans 50 år som skådespelare, men efter att ha gestaltat den välklädde mannen i hustrun Marie-Louise Ekmans film Asta Nilssons sällskap bestämde sig Gösta Ekman 2005 för att pensionera sig som skådespelare. Ja, alltså jag spelar ju hemma. Det ska vi inte glömma bort. Marie-Louise säger mask, jag kryper på golvet. Marie-Louise säger, gör en igelkott. Och jag kan göra en igelkott. Och så en liten gumma. Får jag en liten gumma? Ja, så kom jag in och servera. Jag handlar. Hon kan hitta mig i duschen. Som sköldpadda. Faktiskt. Men vad var vi? Vad var vi? Nu ska vi inte bryta det. Det är i alla fall något allvarligt vi pratar om. Ja, vi pratar om dig. Ja.